Varsågod. Ja, men du, så, du börjar med, eller säg så här. Blommogram, vet du vad det är? När man, ja, man skickar en blomma till någon, som ett candygram. Mm. Som fanns i de gamla västernfilmerna, eller vad säga. Det är som en sån, fast med en brottare. Och sen, ja, men det är lite så här. Jag kommer in, bortogrammet är väldigt vildsint, så man får hålla det hårt. Så går man med det, leder fram det till den som nu ska ha det. Och så säger man så här. Kuvert. Ja, som ett kuvert. Eller hur menar du? Ja, jag tänkte på blomogram eller något. Ja, men ja, fast han är inte... Ja, jag är han är inte ett kuvert, utan jag bär på honom. Så, han är kött och blod. Okej. Okay. Och så liksom lämnar, ja, så levererar man det till den personen då som har fått det här brottogrammet, som heter. Och då läser man alltid en dikt också som de har riktade till den här personen. Och så lägger man ner brottogrammet och så får man... Alltså... Jag har en bättre idé. Om jag visar så här. Så här. Jag måste hålla honom. Han är ganska... Eller vänta, det här är ovanligt. Men om du håller här. Och håll gärna i handen också. Man kan inte leverera det utan slips. Nu blir det jag som kommer i fokus här, även om det är blottogrammet det handlar om. Men så här. Så har jag kostymen på. Ja, men föreställ dig att jag har på mig den här lite. Så kommer jag in så här. Så kommer jag in så här. Hej, finns det någon knotan här? Ja, knotan är här. Ja. Hej, hej. Ja, jag är här för att leverera ett protogram. Schysst. Ja. Vad vill du ha det? Vad ska jag göra? Precis, exakt så är det varje gång. Vad ska jag göra? Ingenting, än. Och då säger jag så här. Ner på det här. Och så tar jag bort den här. Och så brukar jag säga så här. Så har jag en dikt också. Och då kan det vara i form av så här. Knotan, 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 han kan fota han. En ganska tarvlig dikt. Och så säger jag så här, varsågod, då brottas. Och nu ska du prova. Och så kör du va. Det är bra, det är ingen fara. Och så gör man bara så här. Och sen efter ett tag så, när han får ett bra grepp och liksom får tag och du tappar blod eller så, då kan jag gå in och avbryta. Men nu är det inte alls läge att avbryta. För att jag brukar göra det när jag märker att du i det här läget börjar mattas av. Eller om brottogrammet har väldigt övertag. Det här är bra. Det här är ett perfekt avslut. Det här är perfekt. Tack, tack, tack. Och då är det så precis. Precis. Så. Tack. Och sen, och så säger jag liksom så här. Tack, vi levererar alltid. Åh, fy fan.